Hej! Jag heter Carl Larsson och jag är lärare och forskare vid Örebro universitet Statistiska institutionen. Jag är också programkoordinator för utbildningsprogrammet Statistikerprogrammet Dataanalys och Business Intelligence. Välkommen till den här presentationen. Statistikerprogrammet Dataanalys och Business Intelligence. Det är ett treårigt utbildningsprogram som ges för Örebro universitet. För att söka programmet så behöver man i princip grundläggande behörighet. Här finns två olika varianter beroende på vilken gymnasieutbildning man har. Ni kan återvända till den här om ni vill. Den här informationen finns också på vår webbsida. Utbildningen är en utbildning i statistik, dataanalys och business intelligence. Statistik handlar om att lära sig metoder att analysera data. Dataanalys handlar om att kunna hantera olika typer av data. Business intelligence handlar om att från ett statistiskt framtaget beslutsunderlag fatta beslut i organisationer och företag. Utbildningen är som sagt på 3 år. Den har 6 terminer. 4 av dessa terminer är statistikterminen där man läser statistik och 2 terminer är valfria där man kan välja kurser ur universitetets övriga kursutbud. Programmet är flexibelt och de valfria terminerna kan förläggas lite grann flexibelt under olika terminer under programmet. Under programmets gång så får man lära sig statistiska metoder av olika slag som alla är användbara inom olika områden i samhället. Man får utveckla sitt teoretiska kunnande och sin färdighet att lösa problem med hjälp av de metoder man har lärt sig. Man får också utveckla sina kunskaper i statistisk programvara och inom programmering. Statistik är ett ämne som med fördel kombineras med andra ämnen. Frågeställningarna om statistik kommer oftast från andra ämnen. Och därför så har vi då 2 valfria terminer där man kan förkovra sig inom andra ämnen. Och vanliga ämnen att välja är till exempel nationalekonomi, företagsekonomi, informatik och datateknik. Men här kan man låta sitt intresse styra eftersom statistik har relevans inom stort sett alla ämnen. Utbildningen avslutas med en kandidatuppsats om 10 veckor. Örebro universitet har ett utbytesprogram som man kan söka till för att få möjlighet att studera utomlands. Hur mycket behöver man plugga under den här utbildningen? Ja, det varierar såklart. Det varierar dels mellan individer och det varierar också mellan vilka kurser man läser. Vissa kurser kräver mer och andra kräver mindre. Planerar man sina studier kommer man upptäcka att man har gott om tid över till annat. Många upplever att man studerar mer i början när man behöver komma in i hur det är att studera vid universitet och framförallt att studera statistik. Sen kommer man in i det och det lättar. Statistik är ett ämne där de statistiska metoderna uttrycks med hjälp av matematik. Så man får lära sig en del matematik i utbildningen. Man behöver absolut inte vara något mattegeni. Man behöver inga särskilt starka förkunskapskrav för att läsa statistik. Den matematik man behöver får man lära sig under utbildningens gång. På grundnivå har vi delkurser i matematik och på termin 2 har vi en kurs i matematik. Och övriga kurser fortsätter du träna din matematiska kunskap. Så det du behöver får du lära dig under utbildningens gång. I dagsläget är i stort sett hela programmets undervisning bedriven på svenska. Vi har i nuläget en kurs på sista statistikterminen där undervisningen ges på engelska. Så huvudsaken är svenska som gäller. Universitetet har flera stödfunktioner. Det finns studievägledare, det finns också en studenthälsa. Det finns ett centrum för stöd för studier rent allmänt som kan handla om studieteknik, litteratursökning, hur man skriver på akademiskt språk. Allt detta finns det stöd för. Det finns också ett särskilt stöd
organisation för dig som har någon typ av funktionsnedsättning. Eftersom statistik kombineras med andra ämnen är arbetsmarknaden och det man kan arbeta med efter studietiden bred. Man kan arbeta inom en rad olika branscher. Statistiska centralbyrån har sitt huvudkontor i Örebro och de anställer många statistiker. Bank- och försäkringsbransch är en annan klassisk bransch som anställer många med statistisk kunskap. Medicinska statistiker kan jobba på sjukhus eller läkemedelsbolag. Och det finns många andra. Kommun, stat och myndighet anställer ofta statistiker. Exemplet på yrkestitlar man kan ha är många och här finns några exempel. Statistiker, analytiker av olika slag. Data scientist är en vanligt förekommande term. Och utredare av olika slag. Arbetsmarknaden efter utbildningen är god för den som har starka kunskaper inom statistik. Dessa kunskaper ofta i kombination med det som vi kallar för dataanalys eller data science är eftertraktade på arbetsmarknaden. Många av våra studenter från statistikerprogrammet dataanalys och business intelligence går vidare och läser masterprogrammet i statistik vid Örebro universitet och får på så tillgång till en ännu bredare arbetsmarknad. Okej, det var en presentation av vårt program. Hoppas du fann den intressant. Då tackar jag för mig. Hej då!